Hej, varmt välkomna till Skalman. Välkomna, välkomna. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Skalman. I aften ska vi diskutera sjukdomen som endast 5 personer i hela universum har. 3 av dem har avlidit och 2 av dem lever idag. Och en utav dem är från Skandinavien. Vi pratar såklart om Lex Maria. På sen, Lex Maria, för att fortälla om sjukdomen. En varm applåd! Ja, ska vi... Hallå där. Hej. Grejt att du kunde komma. Ja, tack. Tack för att du är här. Ja. Lex Maria, du har sjukdomen som endast 5 personer i hela världen har. Ja. Vad är det för sjukdom? Alltså den här sjukdomen som jag har fått, det heter Karl Johan. Och det är som en svamp som äter upp mig inifrån. Men det är alla organen och allting i hela min kropp bara äts upp av den här svampen. Och vad gör du för det? Går du på rehabilitering eller går du till sjukhuset? Finns inget botemedel. Så du kommer att dö inom kort? Ja. Och hur är det för dig? Där kan vi... Alltså jag... Det här är väldigt svårt för mig. Jag har ju redan sett hur de andra med den här sjukdomen har avlidit steg för steg. Ja. Och nu vet ju jag själv att jag står på tur. Ja. Så det är jobbigt. Men det här sociala... påverkar ju mitt privatliv och hela mitt... allt. Men du kan inte gå och åka buss. Om vi säger så här, du kommer ju dö snart. Ja. När är det beräknat, vet du det? Kanske några veckor, kanske ett år. Det är det vi inte vet. Så allting är... Och, ingen vet. Nej. Men... Fortell, hur skapades den, eller hur var det första du visste att du hade den första, vad ska man säga, reaktionen på sjukdomen? Alltså det var ju när jag och min pojkvän låg i sängen och jag började, ja du vet, det kom lite så här gas i magen. Ja, för det är ju väldigt sällsynt att man har gaser i magen, som ni svenskar säger, fisar, när det kommer. Och hur påverkar det? Det liksom bara kom och kom och jag kunde liksom inte stoppa det. Om du förstår. Ja. Och jag försökte, men det bara kom... Du förstår, det påverkar mitt privatliv. Jag kan inte åka buss, jag kan inte åka tåg. Och... Vi kan säga Lex Maria. Tusen tack för att du kunde komma. Jag kommer dö snart! Kämpegrejt. Ha det bra. Ta med mig. Lex Maria, mina damer och herrer. Tusen tack. Ja, det var ju sjukdomen av Lex Maria som fortäller om att det är en allvarlig sjukdom och det är 5 personer som har den här sjukdomen och 2 av dem har överlevt, men man vet inte när hon ska dö. Men programmet fortsätter, det gör inte Lex Maria. God bless. Vi fortsätter med sång och singer-writern från Arboga, Katla Diamond, med gitarristen, pianisten, violinisten och alla diverse instrument spelar han. Det är helt sjukt. På scen, mina damer och herrar, Katla Diamond med Greg Johnson. En varm applåd! Välkomna. Välkomna till Skallan. Hej, Skallan. Hej. Läve. Så vi kan sitta här, en Katla. Hej, jag heter mikrofon. Katla, vi kan börja med Katla då. Katla, du har ju sålt så miljoner album på endast en vecka. Det är helt stört. Hur? Fortell publiken. När jag var liten så har jag alltid... Kan du ta mikrofonen lite sådär? Jag har alltid drömt om att få sjunga och vara känd. Och jag kommer från en väldigt liten stad i Arboga. Och där... Det ligger alltså i Sverige? Ja. Och det finns inte så många kända där. Så jag åkte till USA. Och för att hitta någon man kan spela med. Och jag är inte så bra på engelska, men jag hittade ändå... Men hur har din karriär sett ut innan du åkte till USA? Har du gått någon utbildning för att bli musiker, så att säga? Nej, alltså jag har jobbat som fönsterputsare ganska länge. Men det hjälpte inte min karriär som sångare. Så att när jag... Det var först då jag... Jag sjöng lite då när jag putsade fönstren då. Men det hjälpte inte min karriär liksom. Så att det var därför jag åkte till Amerika. Och då träffade du Greg Johnson. Greggan. Greg Johnson, med damer, en applåd. Can I... Thank you. Greg,
How was it to work with Katla? Because she doesn't speak English. You know what? We just need music to communicate. We don't need language like Swedish. But how do you know if Hanna tells you that she wants to sing in another tonart? You know what? Does she play it on another? We understand each other through music, through Jesus. So, you know, if she wants to sing in another tune, I play in another tune. That's not a problem. Men, you have sold 2 million albums in only Scandinavia. The albums doesn't sell in the United States. Du kan ju snacka svensk. Ja, tack. Det kan du, Greg. Vad pratar ni om med det album nu? Greg, there was only 2 million albums in Scandinavia. Do you want to be big in the United States? Vi kommer till dig, Katla. Vi kommer till dig. You know what? I look like a band like Nickelback, you know. One of the biggest rock stars in the world. And I feel like, yeah, of course we want to be like them, sell millions and millions of albums in USA. But you know, you have to start somewhere. And we think that Sweden is a very good country too. I mean, you have Takeda, you have Galanteater. Is it Galanteater? You know? And you have like, Stiftelsen. Får man ta lite vatten? Nej, därför dekoration endast. Du kan få efter showen. Jag kan ju dricka hur mycket jag vill. Men jag tänkte fråga dig, Katla, har du... Fortell mer om albumet då. Är din största singel som även ska framträda här i afton, mina damer och herrar, på live. Premiär. Premiär dessutom. Hela ska en applåd för det. Premiär ikväll på Skalman. Katla, fortell. Albumet i sig handlar ju om kärlek då, som alla kändisar sjunger om egentligen. Det vet ju jag att det är det alla vill sjunga om. Eller hur? Eller du förstår inte. Love. Love is a good thing. Yeah. So you're making love? We make love, yeah. I always make love when I play music. På låtarna, i låtarna. So you have sex under you during your listening to the music? Oh, hell no! Det är sex låtar, ja. Okej, ja. Men i alla fall då fortsätter vi. Hur kom du på idén med Jag går på stranden? För det är din hitsingla, Jag går på stranden. Jag går på stranden. Det handlar om att jag alltid velat haft någon älskare. Så att jag sjunger om att jag... ni får ju höra det sen då. Ja, det men att jag sen, vill möta någon på stranden. Och sen en gång det händer en grej. För att i Arboga så händer ingenting. Så att det finns en strand i Arboga och där har jag gått och ja. In the beach. Yeah. Bitch. Yeah. Bitch. Bitch. What? Ja, det är hon. Ja, men Greg, how was the first meeting with Katla? You know what? It wasn't that good. She was really, really drunk and really, really fat. But we had a good time, I think. We just opened up. Yeah, she sobered up. We went to my studio down in Nashville, and we recorded some stuff that sound like shit. But you know, well, we started to find our thing. Ladies and gentlemen, Katla Diamond och Greg Johnson. Thank you. Vi återkommer alldeles strax, och då ska vi få höra Katla Diamond och Greg Johnson framträda. Men först reklam. En applåd. Only you. Är du trött på att vara snygg och fräsch hela tiden? Can you make all this world seem right? Har folk svårt att koncentrera sig i din närhet? Flockas människor runt dig när du går på stan? Då har vi lösningen för dig. Efter flera år av forskning har vi äntligen fått fram vår nya produkt. Produkten har testats på över 10 000 kaniner och samtliga är nöjda med resultatet. Vi presenterar The Super Fantastic Ugly Mascara med garanterat fläckigt resultat. Med vår produkt kan du i framtiden glömma kontakt med andra människor. Thing,
finns i närmaste butik just nu. I nästa avsnitt av Den Okända. 77-åriga Ylva Roth har på känn att märkliga saker händer hemma hos henne. Man hör liksom att jag hörde någonting nu, tror jag. Är du hemsökt? Nej, men jag tror det, för det... Nu hör jag någonting. Det känns... Hör inte du? Det är så här varje dag. Jag hör... Jag behöver hjälp. Jag hör ingenting. Jag behöver hjälp, det är så här varje dag. Jag hör ingenting. Det är någon här, det är någon okänd. Inbillar sig bara Ylva det här? Eller är det faktiskt något märkligt som händer? Få reda på svaret i nästa avsnitt av Den Okända. Mina damer och herrar, det var allt för Skalman i aften. Och jag lämnar micken över till Katla Diamond och Greg Johnson som har sålt för 2 miljoner album runt Skandinavien. Och ni ska framträda er superhit. En varm applåd för Katla och Diamond. Varje dag i hopp om att finna något riktigt bra. Sand mellan tårna, sand i håret. När ska du dyka upp? Jag har väntat alla dessa år. Du anar inte hur jag mår. Solen hettar upp min kropp som är här för dig. Sen ser jag dig bredvid din tjej och jag tänker nej, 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 nej. Du är ju min och jag är din. Tjingelinglingling. Jag går till stranden, jag går till stranden, men jag finner ingenting. Allting är tomt och öde, så appen Tinder hettar upp mitt flöde. Och där var du, och vi sa vi ses klockan 7. Hoppas vädret är på vår sida, så vi slipper att lida. Så jag går hem till mitt hus, för att raka min. Vi ska till en brygga för att vara lite stygga. Men jag ser dig igen vid din tjej och jag tänker nej, nej, det här är inte okej. Du är ju min och jag är din. Tjingeling. Jag går till stranden. Jag går till stranden och finner ingenting. Allting. Nej, nu orkar jag inte mer. Nu ger jag av. Vilken himla flop. Mina damer och herrar, Katla Diamond featuring Greg Johnson. En annan applåd. Missa oss inte nästa vecka. Det här var allt vi hade för den här veckan. Nästa vecka ska vi bland annat få gäster som Beyoncé, Lady Gaga, Barack Obama och vår egna kung. Tack, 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 tusen tack. Glöm inte att kolla på oss på sociala medier. Det här är Samma. Katla Diamond, featuring Greg Johnson. Det här är en produktion av Varan Play.